Idag inviger vi 6 nya vårdavdelningar för psykiatri här på Nacka sjukhus. Här står jag nu i ett av de nya vårdrummen. Vi har i ordning ställt 96 nya vårdplatser i samarbete med SLSO. Det är verkligen jätteroligt att få vara med här idag och inviga de här nya lokalerna. 96 helt nya vårdplatser, det är en historisk satsning på psykiatrin här på Nacka sjukhus. Jag var faktiskt här för drygt ett år sedan och tittade då på det här typrummet som jag har här bredvid. Och där vet jag också att både patienter och medarbetare och anhöriga, jättemånga har fått vara med och lämna synpunkter och göra det här ännu bättre. Och det har verkligen blivit fantastiskt fina rum som ser ut som nästan vilken miljö hemma som helst förutom att det står en sjukhussäng. Så det känns väldigt bra att få med här idag.